Invandrare har under alla epoker sedan medeltiden, över hela Sverige och inom alla samhällsområden haft stor betydelse för Sveriges utveckling. Jag har med mig här en Unica-box med lite produkter som har kommit till Sverige genom invandrare genom århundradena. Det här var en vanlig låda, lunchlåda som arbetare hade på sina cyklar. Och den här sitter då på en monarkcykel. Och Monark ägs av den europeiska cykelkungen Salvatore Grimaldi som kom hit från Italien på 1950-talet. Överst ligger här lite tidningar. Allers, Valdemar Aller var invandrare från Danmark och startade Allers i slutet av 1800-talet i Helsingborg. Expressens första redaktionschef heter Carl Adam Nykopp och var invandrare från Finland. Och så har vi Amelia och många andra veckotidningar som är grundade av Amelia Adamo och invandrad ifrån Italien. Själva materialet, Unica-pappen i Unica-boxen, kom till Sverige genom en norsk invandrare, Ånon Sörensen, som uppmärksammade Katrinefors pappersbruk i Mariestad om det här materialet. Det kanske är så att den här personen som har den här Unica-boxen kommer ifrån Örnsköldsvik. I varje fall så håller personen i fråga på Modo Hockey. Modo var en gång namn på ett skogsbolag, Mo och Domsjö, grundad av Carl Kempe, som kom hit till Sverige som flykting i början av 1800-talet under Napoleonkriget. Han hade en bror, Wilhelm Kempe, som också kom och som byggde upp ett stort skogsbolag, Ljusne Voxna, i Hälsingland. Och hans enda barn, dottern Wilhelmina, gifte sig med den schweiziska riksgreven Walter von Hallwyl. I slutet på 1600-talet så kom en tysk läkare först till Göteborg och sen till Malmö. Där han blev professor vid universitetet i Lund och han kom sen att starta flera företag. Han hittade en hälsokälla i Ramlösa söder om Helsingborg. Och det är Johan Jakob Dubelius som han hette. Det är hans porträtt som fortfarande idag pryder Ramlösa flaskorna. Jag har här 5 stycken pennor i den här flaskan som illustrerar 5 andra invandrare. Den första europeiska tillverkaren av kulspetspennor var Ballografverken i Göteborg. Och kulspetspennan utvecklades i USA under andra världskriget. Eugen Spitzer, som han hette, var ungersk jude och kom hit via Folke Bernadottes vita bussar efter andra världskriget och sen grundade han Ballografverken i Göteborg. En flykting som kom till Stockholm på 1860-talet, en polsk adelsman som flydde undan ett polskt uppror mot den ryske tsaren, hette Henryk Bukowski och startade en konsthandel som idag är auktionshuset Bukowski. Edward Ludendorff, han startade den första sparbanken i Sverige, så då grundade både till Sparbanken och även Swedbank. Han grundade den i Göteborg, Göteborgs Sparbank 1820. Handelsbanken grundades inte av invandrare utan av avhoppare från enskilda banker, men den som byggde upp Handelsbanken till en stor affärsbank var Louis Frenkel som invandrade från Tyskland. Samtidigt som han byggde upp Handelsbanken i Stockholm så byggde en annan tysk invandrare, Max Mathisen, upp en försäkringsagentur, en försäkringsmäklare i Stockholm som fortfarande heter Max Mathisen. Max Mathisen var inte släkt med Carl Mathisen som kom från Norge och grundade Banankompaniet först i Göteborg och sen flyttade till Stockholm. Det var han som lärde svenskarna att man inte ska äta skalet på den här frukten, vilket kom som en glädjande överraskning för många. Han lärde också svenskarna att man skulle vänta tills den fick den här färgen som den här servetten som påminner om att det var en fransk charcuterist och krögare, Regis Cardier, som på Grand Hotel i Stockholm införde den djärva nyheten i Sverige att förse varje restauranggäst med en ren servett. Carlos Zoëga hette egentligen Carl Zoëga, var faktiskt född utanför Landskrona av danska föräldrar, men han emigrerade till Brasilien tillsammans med sin far och sen återvände han från Brasilien då han lärt sig kaffeframställning, gifte sig med en fotograf i Landskrona, Maria, och de startade då den kaffehandel som utvecklades till Zoëga i Helsingborg. Det svenskaste vi har är Kalles kaviar av konservföretaget Abba som betyder aktiebolaget Bröderne Amelen. Det var alltså en norsk Carl Amelen som invandrade från Bergen i Norge till Stockholm på 1850-talet och vid ett arvsskifte så blev det då aktiebolaget Bröderne Amelen. Och Annefrid Lyngstad i Abba kommer också från Norge. Slottssenap, Uppsala stolthet från 1919, även om det inte längre tillverkas i Uppsala. Bruno Knäbel, en tysk livsmedelsspecialist som var fabriksledare på Ettiksfabriken i Uppsala, som introducerade slottssenap. Skånska Ettiksfabriken i Perstorp, det som idag är Perstorp AB,
Wilhelm Wendt, invandrare från Tyskland som började utveckla kemikalier kring den bokved som fanns i bokskogarna runt godset i Perstorp. Och han tog hit en indier på 1910-talet, doktor Indandendra Das Gupta, som utvecklade kemikalien ytterligare så det blev Nordens första plastindustri. Hanna och Johnny Cheng kom från Kina som flyktingar i slutet på 1940-talet och 10 år senare ungefär så började de importera soja. Och då deras döttrar övertog företaget, så för att hedra mamman så fick företaget namnet Mrs. Cheng, som då är importör av kinesiska livsmedel. Skiftnyckeln är en uppfinning av en svenskfödd person, Johan Petter Johansson, som verkade och grundade ett företag i Enköping, men den som kommersialiserade skiftnyckeln och gjorde det till en världsprodukt och som också gjorde en annan svensk snilluppfinning, Primusköket, Frans Lindqvist uppfinning till en världsprodukt. Det var en finsk invandrare, Bernt August Hjort. Och hans företag B.A. Hjort och kompani blev sen förkortat till Bacco, som för övrigt är det nederländska namnet för skiftnyckel. Vi har den här lilla konservburken från Felix. Herbert Felix var en judisk flykting från Tjeckoslovakien som kom till Sverige 1938 och som sen fick ta över gurkfabriken på Håkanssons ättiksfabrik i Eslöv och byggde upp det till ett framgångsrikt företag. Att han fick komma till Sverige 1938 var ju inte självklart som judisk flykting. Det berodde på att han var gift med en svenska, Kerstin Krutschank, vars farfar Robert Krutschank kom från Skottland och grundade den första svenska kexfabriken, som man säger, på västkusten, alltså Göteborgs kexfabrik eller kexfabrik, som var den första svenska kexfabriken. Ensamkommande, eller en judisk invandrare, det var Maurits Stiller, rysk-judisk invandrare från Finland, som blev den första svenska filmregissören med internationellt rykte. Den som grundade Svenska Filminstitutet var Harry Schein, som var ensamkommande judisk flykting från Österrike alldeles före andra världskriget. Han efterträddes av Jörn Donner från Finland och sen så fick vi Åse Klevland från Norge. Nästan ingen svensk har varit chef för Svenska Filminstitutet. Och den här biljetten är till Änglagård, Colin Nutley från Storbritannien. En annan som liksom Harry Schein kom hit som judisk flykting från Österrike var Josef Frank, formgivare och arkitekt, som blev den som gjorde väldigt mycket produkter, formgav mycket produkter åt svenskt tenn. Vi har lite mer saker i den här burken. Vi har de första svenska mynten gjordes av engelska myntmästare för ungefär 1000 år sedan i Sigtuna. Det var samma engelska myntmästare som gjorde de första norska mynten och som gjorde danska mynt i Lund. Porträttbilden på det här myntet är Karl den 16 Gustav, vilken vi vet att det inte finns en droppe svensk blod i hans ådror, därför att det fram till 1980 var grundlagsförbud för en svensk tronföljare att gifta sig med en annan svensk. Så att då Estelle blir drottning om flera decennier så blir det första gången sedan 1500-talet vi får en svensk regent med två svenskfödda föräldrar. På baksidan av myntet så finns myntets utgivare, S.I. Stefan Ingves, riksbankschef, född i Finland. Vår ärkebiskop är för övrigt född i Tyskland. Inte bara de svenska mynten har invandrarursprung, utan de svenska sedlarna. Tumba pappersbruk numera tillverkar både sedelpapper och trycker sedlarna. Och det var två holländska bröder Mulder, därför att på 1700-talet så var det bara i Holland som man visste hur man skulle göra riktigt bra sedelpapper, som smugglades till Sverige därför att det var utvandringsförbud för holländska pappersexperter. Men de kom till Tumba pappersbruk och byggde upp det bruket. Det största svenska företaget mätt i antal anställda över hela världen, mer än 250 000, är Securitas. Erik Philip Sørensen från Danmark startade ett litet vaktbolag i Helsingborg på 1930-talet. Bland de skotska flyktingar som kom till Sverige på 1700-talet, som ofta kom till Göteborg, så var det en som heter George Carnegie, och hans son David Carnegie grundade det handelshus och det porter- och sockerbruk som då idag är upphov både till Carnegie Porter och till finansbolaget Porter. Wilhelm Becker var tysk expert från tyska färgindustrin som grundade den första moderna svenska färghandeln och färgfabriken på 1860-talet i Stockholm. Vi har tre bröder Bonnier. Det mest berömda blev Albert Bonnier, var invandrare från Danmark i början av 1800-talet. Och det här är en faksimil av den första Albert Bonniers första egna förlagsprodukt som heter Bevis att Napoleon aldrig har existerat. En titel som uttrycker samma sanningslidelse som vi dagligen möter på Bonnierpressens löpsedlar.
Vi har Marabou, norrmannen Henning Trone Holst som skickades från sitt familjeföretag Freja i Norge. De har startat Marabou i Sundbyberg på 1910-talet och han byggde upp detta till ett stort företag. Under andra världskriget var det svårt att importera choklad och socker var ransonerat och då grundade en livsmedelsindustri i skånska Bjuv med svenska råvaror, Findus. Från Skåne så kommer också herrgårdsosten, Marsvinsholm som det hette tidigare, den är från 1700-talet. Det var en schweizare som heter Duba som rekryterades till Marsvinsholms slott för att göra schweizerost, men det blev herrgårdsost istället. Vi har Kvibille, bara ett litet varumärke från Kvibille ädelost. Marius Boel, en dansk ostexpert som på 1930-talet köpte Kvibille mejeri i Halland och startade ädelosttillverkningen där. Vi hade under 50-, 60- och 70-talet världens främsta frimärksgravör anställd av svenska postverket. Czesław Slania som kom till Sverige från Polen 1955 och som gjorde konstnärligt oöverträffade frimärken och även sedeltryck och andra fintryck. Den största, eller den enda egentligen stora svenskägda hotellkedjan är Elitehotell och det var Bikku Chakraborty, invandrare från Indien som kom i mitten på 1960-talet och började med kårpolitik och studentbostäder och sen blev det hotell. Så att en rad svenska gamla fina stadshotell har räddats kvar tack vare Bikku Chakraborty. Den som lärde svenskar att skratta var Sigurd Schou, invandrare från Danmark som i slutet av 1800-talet grundade Buttricks mönsterbutik, alltså som sålde mönster till skjortor med tyg som i tillräcklig mängd för dessa skjortor. Men en affärsidé som inte funkade under första världskriget och då började de importera och sälja lösnäsor och pruttkuddar och så kunde Buttricks överleva i Sverige trots att den gick under i många andra länder. Ferdinand Grumme, tysk kemist som grundade Grummes såpa i Sverige. Vi har en annan ursprunglig tysk kemist, eller som kunde kemi. Johan Dunker som kom via Danmark till Helsingborg för att bygga upp Helsingborgs hamn och som grundade Helsingborgs gummifabrik som sonen Henry Dunker sen tog över och byggde upp och Henry Dunker byggde också upp Trelleborgs gummifabrik när tennisbollarna det är från Helsingborg då. Vi har Emad Bayoumi, kärleksinvandrare från Egypten som tillverkar pyramidknäcke i Dala Järna med en blandning av bröd från Egypten och bröd ifrån Dalarna. Och så hade då Fernando Di Luca som kom i slutet på 1950-talet på sin Lambretta till Stockholm och började en karriär som diskare på Grand Hotel. Trivdes mycket bra i Sverige, gifte sig, fick bra jobb och hade bra bostad men tyckte den svenska maten var lite trist. Så 1974 så försökte han på sig det djärva experimentet att lansera olivolja som inslag i matlagningen. 1974 kunde man bara köpa olivolja i Sverige i löjligt små burkar på apoteket för att smörja in nariga barnrumpor eller i färghandeln som lösningsmedel. Men genom varumärket Zeta så lyckades han etablera olivolja som ett livsmedel i Sverige och Zeta har också lanserat många andra medelhavsprodukter i det svenska köket. Mitt sista exempel är bröderna Cloetta som kom då från Schweiz via Paris där de hade lärt sig chokladframställning. Christopher Bernhard och Nutin Cloetta startade en Cloettas chokladfabrik i Köpenhamn på mitten på 1800-talet. Det blev väldigt populärt i Sverige men det var höga tullar så man skickade Nutin att starta en svensk fabrik i Malmö. Det ligger ju nu, sedan många år tillbaka numera i Ljungsbro i Östergötland men då låg det i Malmö. Och det blev i slutet av 1800-talet en av Malmös största fabriker och ledande inom svensk konfektyr. Och det innebar att de rekryterade människor från många olika delar av världen som introducerade sin typ av godis. Ledningen var alltså schweizisk, avdelningen för rysk bonbon och rysk marmelad, det var en ryss. Avdelningen för fyllda karameller kom från Spanien, avdelningen för droppskarameller kom från Storbritannien. Skumavdelningen leddes av en tysk och marsipanavdelningen av en annan tysk. Så gick det till då Sverige utvecklades. Det kom hit människor från många olika länder med sina kompetenser, sina specialiteter och gjorde Sverige bättre. Tack så mycket.